Utlåtandet från partistyrelsen lägger fast följande huvudlinjer för de politiska strävandena till jämställdhet för kvinnorna. För det första. Jämställdheten måste grundläggas i arbetslivet. Vi måste hävda kvinnornas rätt till arbete. För det andra. Samhället måste formas efter en arbetsfördelning byggd på jämlikhet mellan män och kvinnor. Det ställer krav på en utbyggnad av omsorgen om barnen, samhällsservice och en vidgad plats för gemenskap i samhällsbyggandet. För det tredje. Samhället präglas idag av värderingar som i långa stycken diskriminerar kvinnorna, hindrar dem i deras frihet, strävan till frigörelse. Dessa värderingar måste vi angripa och kritiskt granska. Samhället måste i samverkan med organisationer och folkrörelser stödja utbredningen av sådana värderingar som aktivt medverkar till likaberättigande för kvinnorna. Ska vi lyckas med den uppgiften så måste man hjälpas åt. Det är visserligen sant som det sägs att kvinnorna måste slå sig fram av egen kraft. Det räcker inte. Det är ett gemensamt ansvar för alla inom arbetarrörelsen. För det femte, det politiska arbetet för kvinnans jämställdhet berör samhällslivets alla områden. Därför måste reformarbetet samordnas efter en helhetssyn. Inom arbetarrörelsen har den så kallade kvinnofrågan aldrig isolerats. Kvinnorna inom vår rörelse har uppfattat sin kamp för likaberättigande som ett led i hela arbetarrörelsens kamp för en rättvis samhällsordning. Det var tidiga erfarenheter i arbetarrörelsens historia som lärde att de många kvinnornas rätt inte kunde hävdas i ett i grunden djupt orättfärdigt samhälle. Samhälle präglat av klasskillnader, nöd och fattigdom kunde aldrig ge kvinnorna rättvisa. Därför ställde kvinnorna, liksom männen inom arbetarrörelsen, kravet på en omvandling av samhället. Kampen för kvinnans jämlikhet blev ett led i socialismens kamp för ett klasslöst samhälle. Det var inte nog att ge kvinnan formella rättigheter. Hon måste få verkliga möjligheter i ett samhälle byggt på jämlikhet och solidaritet. Denna grundläggande princip har vi hållit fast vid och gör så än idag.